ju skyhöga förväntningar, för jag har ju sett den och tyckte den var helt fantastisk. Och nu skulle det bli extra spännande att se Sanna. Hur fick du ledigt? Spelar inte du på stadsteatern? Det här är ju sånt man tar sig ledigt till. Jag har sett den förut, den är, det är en fantastisk historia, underbar musik. Fredrik Kempe är magisk. Jag ville inspirera sig ikväll och se liksom, ja men, rutinerade musikalartister i sitt esse. Jag har hört så mycket gott, va? Grattis till en tredje säsong. Det är väldigt stort i våran bransch. Förväntningarna ikväll då? Att jag ska få se mina kompisar på scen. Jag älskar ju liksom, musikalen. Jag älskar ju liksom, också berättelsen. Jag är så taggad. Det är Malena Ernman här ikväll. Vad har du för förväntningar på kvällen? Blir lite full. Jag har inte sett den här än, jag måste ju se den. Alla säger att den är så fantastisk. Något av det bättre jag har sett här i Sverige. Vi kan ringa dig ifall det uppstår någon vakans. Oh, ja, gud ja. Om Tommy blir trött och skadar sig. Kan jag spela gubbe? Spännande. Se vår gamla vän Tommy sjunga fint också, såklart. Tommy, ja, och Per Svensson. Ja, Per, det är underbart här. Det kan ni. So this is, what is it, new? What do you call it? New premiere? Yeah. They've done a fantastic job.